2239. Antalet biobesök har minskat kraftigt i Sverige. År 1960 var antalet besök 55 miljoner och år 2000 var antalet 17 miljoner. Anton beräknar 17 av 55 lika med, eller ungefär 0,31, och påstår att antalet biobesök minskar med 31%. Kommentera Antons sätt att resonera. Ska vi titta. Men innan jag kommenterar Antons, jag skulle tänka att jag ska räkna först. Den som vi brukar räkna, den här triangeln här, skulle ha gammalt värde. Gammalt värde är 55 miljoner. Och nytt värde är 17 miljoner. Sen vi skulle ta skillnaden mellan dem, så har vi 55 subtraherar med 17. Så har vi 55 subtraherar med 17, så har vi 38. Och sen vi skulle ta förändringen. Så har vi 38 dividerat med skillnaden dividerat med gammalt värde, så har vi 55. Så får vi 38 dividerat med 55, så får vi 0,69. Eller 69%. Förändringen alltså är 69%. Men det finns en till triangel här som heter förändringsfaktor. Jag ska skriva FF där, förändringsfaktor. Det nya värdet, nytt värde kanske kan man säga, 17 dividerat med gammalt värde som är 55, som vad gjorde, som Anton gjorde. Och då får man ungefär 0,31 eller 31%. Om du ser förändringen och förändringsfaktor, de har gemensamt. Om jag adderar dem, de blir 100. Så om jag får förändringen, jag måste subtrahera 31, så får jag 69%. Det här är förändringen. Så Anton skulle ha sagt att, vad skulle Anton ha sagt? Antalet biobesök minskat till, kanske. Så här är minskat till 31%. Men här är minskat med. Det är därför att det blev lite fel för Anton. Så det är jätteviktigt att hur ni använder dessa två begreppet då. Förändringen och förändringsfaktor. Bägge två är rätt. Men på något sätt att räkna, men det fattas det sista steget då. Att man måste ta bort förändringsfaktor från 100% om det är minskning, eller addera om det är ökning. Som ni ser här nu, det är 69. Så för att rätta Anton då, biobesökare minskade med här 69%, inte 31%.